Vi ska hålla oss kvar i samma ämne, för som vi sa så MeToo orsakade ju som sagt kris, omvälvning i många företag inom många branscher, bland annat hos oss här på TV4. Och vi ska med oss vår vd nu, TV4s vd Carsten Almqvist, som befinner sig på en tv-mässa i Frankrike. God morgon Carsten, hör du oss? God morgon Sebastian, god morgon Maria, jag hör er bra. God morgon, vi är glada att du är med oss trots att du är i ett annat land. Hur skulle du säga att MeToo har förändrat TV4? MeToo var ju en väldigt omskakande och smärtsam upplevelse för oss under förra hösten när det stod klart efter en oberoende granskning vi gjorde med hjälp av ett advokatkontor att vi hade underlåtit att agera och på så sätt bidragit till en helt oacceptabel arbetsmiljö ute på en av våra produktioner och framför allt runt en av våra programledare. Det blev startskottet för oss på ett långsiktigt arbete som handlade om vad vi ville vara för typ av företag om ett år, det vill säga nu och även på lång sikt. Men själva upplevelsen av att bli tufft granskad, rättmätigt granskad, inte minst av våra egna duktiga journalister som kanske vid sidan av en av kvällstidningarna var den absolut tuffaste redaktionen. Det var väldigt smärtsamt, men samtidigt var jag också stolt över det sätt som vi och framför allt våra medarbetare engagerade sig och drev det här arbetet. Carsten, konkret då, vilka åtgärder har vi TV4 vidtagit? Konkret så ledde det här ganska omgående till ett arbete som drevs väldigt hårt av medarbetarna tillsammans med oss i ledningen som handlade om konkreta åtgärder och som skulle leda till något vi kallade för nollmissionen. Det utgick ifrån regler som delvis redan fanns men som inte hade varit tydliga om vad som gäller på en arbetsplats när det gäller arbetsmiljön och respekten för varandra. Men den här har nu tagits fram till ett tiopunktsprogram som vi kallar för Nollmissionen, som handlar om allt ifrån hur man måste gå igenom en utbildning när man börjar på TV4. Man får inte ens ut sitt passerkort om man inte har gått igenom den här digitala utbildningen. Hela vägen till visselblåsarfunktioner, ett etiskt råd. Alltså sättet som vi jobbar på idag är helt, de här frågorna är helt integrerade i det här. Och resultatet är drivet väldigt mycket av medarbetarna tillsammans med oss i ledningen. Och det låter som en väldigt bra plan och fina ord, men kulturen sitter ju i väggarna och kan vara väldigt svår att få ut. Tycker du att förändringen har blivit verklig? Ser ni den här nollvisionen som lyckad nu ett år senare? Det är ett lika självklart dokument eller arbetssätt som allting annat som där vi ställer höga krav på oss själva och på medarbetarna. Så på så sätt från min horisont, men det verkliga testet blir ju, vi mäter ju sånt här hela tiden och vi mäter varje år en så kallad medarbetarundersökning hur man upplever sin arbetsplats och den håller på att bli klar nu. Så ett år senare kommer vi få ett kvitto även från hela företaget. Så det blir det viktiga betyget, inte bara vad jag upplever, men det jag ser är en påtaglig förändring till det Då får vi bättre. titta till er igen om ett år och se hur det har gått. Tack snälla för att du tog dig tid från Cannes. Tack själva. Hej. Vi